Språksam har tre målsättningar i huvudsak. Det ena är att utveckla individerna så att de får bättre kunskaper i svenska. Nästa sak är att utveckla arbetsplatserna så att de blir språkutvecklande. Och det vill vi göra för att då kan det här resultatet bestå. Det tredje är att hitta nya pedagogiska modeller och metoder så att man kan jobba med språkutveckling och kompetensutveckling på ett sätt som är hållbart. Det man pratar ju mycket om att ställa krav på att personalen måste kunna svenska. Och man pratar också om att ge stöd för att man ska kunna utveckla sitt språk. Det är viktigt att ha en balans där. Självklart måste man ställa krav på ett yrke där man ska kommunicera på ett språk som ändå 90% av brukarna och de äldre talar. Men om man bara ställer krav och inte ger stöd och inte förstår hur svårt det är, då leder det ingen vart. Man måste ha en balans mellan krav och stöd.